Ben. Bend over. Bend over. Bend over. Nu ska vi se, ska jag ta ut någon väldigt bra spot här. Haka på mig bara. Vi kör tunneln. Nej, de har hoppat på grid långt in. That's what she said. Long glide. Long gliding. Långa glid ska det vara. Det finns en kamera där ute. Jag missar. Jag kör en portable radar. Här uppe är det ju bra karriär. Ja, men det är bra. Jag har här så länge. Det var glatt musik i bakgrunden. Jag har portable också utifall. Men vi går upp där då. Ovansidan. Ja, vi får loota här uppe, tänker jag. Smäll det här uppe. Hoppa portable och smyga upp här nu. Ja. Ser inte ut att vara någon här. Loota på då. Fram nia. Är det uppe i våningen eller? Ja. Det skjuts ju för fan. Det är vapen här då. Det är något vapen här. Ska vi ta den här byggnaden? Ja, gör det. Loota på. Jag tror vi är fritt. Jag kör en portable radar här. Gör det. Det ser ut att vara lugnt. MCD full rat. Jag har plattor sen. Nu ska vi se. På dig eller? Kommer. Själv eller? Han är resten på, kolla på kartan, han var ute, bredvid dig. Nej, ingenting. Bakom, jo. På mig. Ja, kom, jag steps. Han går upp på trappen, han är uppe på taket här. Ja. Nej, här uppe. Nere. Nej! Jag bytte vapen i hetsen. Ah. Fick du han? På tvåan eller? Nej. Här kommer han. Uppe på taket. Enemy downed. Han är död. Ja. Jag fattar inte, vadå enemy down? Jo, det var min mosquito drone. Jo. Ja, det var den som tog honom. Ja. Det var den som tog honom på taket. Jag tänkte, vad fan var det där? Det var puff, sa du. Ja, visst jag. Kolla tak, kolla upp i himlen nu då, se om de kommer att försöka. Fan, är hans polare då? Se om jag kan hitta någon loot då.
get to the new safe zone. Det kändes ju som att de X-fillade jävligt hårt av dem. Mm. Loadout drop, ska vi gå på den eller? Vi pushar dit också. Jag ska se, tror jag köpa en... jag har den där DM56 här nu. Låt att... Där kommer han i luften, luften, luften! Ja. Han är död. Fan vad fin. Ja du, den var fin den där. Det var som en jävla laser. Vad är det med DM56 han idag? Ja, ja exakt. Ja. Jag tror också att den är jävligt schysst den där. Just att du kan skjuta fort med den och ha bra damage. Jag tar den här då. Så nu har du... Här har du. Ta den. Okej. Nu har du grejer kan jag säga. Kommer något? Flyger något? Ska vi ta taket här då? Ja. Jag hör något. Ska du upp på taket jag tänkte eller? Ja, jag tar steg. Andra taket! Ingen. Ja, jag går upp. Jag går upp. Jag hör någon under mig. Jag hör någon under mig. På mig. Han är jagad från två håll där snubben. Där är han. Han är död. Nu kommer han under mig. Jag såg han här i fönstret. Jag hör dem. Han är nere. Oh, squad wipe. Oh. Bra. Det är någon till här. Det är någon till här inne på mig. Ja. Han är död. Jag har en drönare som jag kan dra ut här. Jag kommer upp här. Är det du som är på väg hit eller? Ja. Vi går uppåt då. Oh! Lagt ut en gubbe där. Ja, jag gjorde det. Men alltså, den här MK9 var inte så jävla dum ändå. Nej. Man bara smälter dem i den. Ja du, den där är så lättskjuten och jävligt. Så du kan ju stå och beama. Det är inte jättestort mag på en dock, men 60 skott, men det skjuter. Ja men du rör dig ju som en AR med en. Vad ska vi då? Ska vi ta den här byggnaden eller ska vi ta den byggnaden? Vi kan stå kvar här en stund till. Eller ja, vi kan jobba oss in i zonen. Den där byggnaden är perfekt ju. Vill du köra ettan nu? Mm. Ja, jag är på den redan. Nu gör jag en dum grej kanske. Nu ska vi se, här är folk här nere! Där! Light pink! Han är död! Jag går på avslut. Oj, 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 jag skjuter på mig. Är du uppe på taket på ettan eller? Där jag stod kvar förut, det är en sniper på taket. Jag kommer upp längre. Ta dig in där. Ja. Vi går in här på botten tillsammans. Ja, ja, det är en sniper där. Längst bort. Uppe här eller? Nej, men långt bort på mappen som sköt mig. Okej, okej. På vänster sida om du kommer upp här. Behöver du plattor eller? Det här har du ju. Portable, jag poppar den nu. Var beredd. Där! Vad är han? Vad fan var han? Vad fan, han bara försvann. Tyckte det kändes som att han var under oss. Här är det någon. Jag håller det här. Han kommer väl här.
Där, taket som är bakom. Ja, ja, ja. Jag kommer till dig. Han står på taket där vi stod. Ja, jag ser, jag ser. Han måste ju hoppa hit, va? Han är broken. Ja. Har du någon granat eller? Nej. Står inte så öppet. Står inte så öppet. Gasen kommer, han måste pusha nu. Där är han. Ja, på den sidan. Var beredd nu. Han är broken. Plata Jens. Ja. Backa. Byt position så du inte blir predictable. Ja. Där är han fortfarande på vänster sida. Han hoppar ner, jag downar. Han är död, han är död. Ja. Håll lite koll nu då. Vi var beredda på att folk tittar hitåt, så var beredd. Så hoppa bara upp kort på sidorna om du. Det var 6 team kvar, 11 pers. Det känns som att jag är high alert, han tittar på mig hela tiden känns det. Vi behöver röra oss i cirkeln. Det är dags. Ja. Är du med på den här då? Vi ja. Kör ditåt eller? Ja. Landa här. Ja. Oh! Ett team kommer här! Ja, jag ser dem. Var beredd, de kan pusha upp här. Akta kanten. Det kommer folk uppifrån också, Jens. Pusha upp med mig. Ja. Skit i dem. Jag bänder. På mig. Till mig. Kom här. Ja. Så jobbar vi den här kanten. Låt dem få engagera de andra där. Det står jävligt bra till här. Ja. De kan komma upp här. Jag håller koll på vänster, du kollar höger. Jag stänger dörren här. Ja, hör dem. Ja. Där. Sniper vid buskarna i mitten på cirkeln. Vi byter position och börjar skjuta nu. Var beredd bakifrån, gärna. Ja, då får vi köra. Han snipar mig. Han är här vid busken. Han bakom mig. Jag kommer runt under. Pressa mig. Du hinner. Gaspullen är åt vårt håll. Vi är åt rätt håll. Nej! Igen. De slåss. Jag poppar smoke direkt. Nu kommer de på vänster sida. Höger sida! Jag ser igenom smoken. Jag tog den andra. En till! Där! Jag fick han! Ta honom! Han ligger där! Han ligger det sista! Ja. Nej! Let's go! Vet du vad? Ska jag berätta någonting nu? Ja. Varenda gång du har fått ha mina vapen, då har vi vunnit. För förra gången så när vi vann, då hade du också mitt vapen. Ja, då vill du höra vad det skjuter på. Ja. Jag hade en på 9 och sen hade jag min Fennec 45. Ja. Med thermal sights. Ja, och vet du vad som hände där på slutet? Det var ju att de här två snubbar som pushade dem, så kastade ju gasgranater där, eller rökgranater. Ja. Ja, så de såg inte oss, men jag sköt dem genom gas där. Fan vad fin. Hade du en sån thermal eller? Ja, jag hade thermal sight på min tändare. Så när du kastade röken där, då sprang de emot oss. Jag bara rensade dem genom röken. Den playen är giftig alltså. Ja,
så jag bara rensade bort dem där. Och sen bara sprang jag, så såg jag på höger sidan, nu börjar vika av höger. Då såg jag killen springa ute på fältet, och så bara tog jag fram MK9an, för då hade jag slut på ammo på Fenneken. Ja. Och så bara, så rensade jag bort dem, helt på hållet. Så han låg där och bara, där viker du fram och bara tog bort dem. Vackert, vackert. Det var helt sjukt alltså, vilken jävla bra kombo med vapen. Ja.